Måste prata högre? Ja, nu sitter vi här på Starbucks här i Hongkong. Vi har beställt. De släpper inte in oss på ett lyxiga hotell. Nej, vårat boende. Vi måste sitta så här. Vi har inte sovit på hela natten. Vissa. Ja, vissa. Och nu hade vi hoppats att få komma in på vårt boende. Klockan är väl kanske, vad kan man vara? 9-10 någon gång. Men vi fick inte komma in för klockan ett. Så vi måste fördriva tiden lite. Ja. Så var det omärkt hotell, så vi hittade inte det. Vi hittade inte ens hotellet. Det låg i en byggnad på någon våning. Och det stod inte på hissen vilken våning. Nej, men det var överklistrat. Och överklistrat och fel. Men ja, vi kör vi. Nu ska vi dricka den här. Ja. Vem ska du babba? Skål, välkommen. Det är bra. Hur stod det? Ja. Då håller vi. Jag får åka på led. Tack så mycket. Ja, då ska vi gärna. Okej. Hej, nu ska vi gå på film. Tack så bio. Ja, Jurassic Park 2 eller 1, vet jag inte. Och jag vill gå på fans. Den heter ju Jurassic World. Nej, det är inte så. Jag vet inte ens vad vi ser. Det är Jurassic World. Det är Jurassic World. Det är Jurassic World. Visst är det där? Det är Jurassic World. Cool! Den var snygg! Vi måste... Nu ska vi se det jag sa ju. Det är dumt. Ja, vi ses sen då. Eller hur, Dexter? Ses sen. Så, nu har vi varit på bio. Ja, det var jättekul, men det var jättehögt ljud så jag fick öronblöd. Det var jättehögt. Ett. Det var med sex jamskar så att vi skrämde till. Jag ska gå hem och sova. Jag tyckte att det läskigaste var att vi var till. Och sen kom ett stort dinosaurie framåt. Ja. Och så lät de väldigt högt, dinosaurierna, tycker jag. Lukta donuts. Lukta! Ja, det lukta donuts. Men det håller igång den. Vänta, du ser om mig. Någon faller tillbaka. Eller vänta, mamma, vad tycker du? Ja eller nej, ska vi... Ska vi filma oss när vi sover? Det kan vara spännande. Men man, vi ser den där. Ja. Människor kommer att lyssna. För några youtubers har gjort det. Ja. Youtubers. Ja. Där gick vi. Ja. Ja. Så, tack och hej. Tack och hej. Ja, här ser man liksom Hong Kong, liksom skyline. Sådär, står vi och tittar. Ja. Jag köper lite drickor och stänga. Ja. Jag den har vi ätit upp. Det är några fler människor här som kryper bort. Inte bara vi. Nej. Nej, inte några, många. Det regnade nyss. Ja, det gjorde det. Ja, så där ska det se ut vanligtvis. Men inte det kommer tillbaka. Vad har vi gjort idag då, grabbar? Vi har sovit. Sovit, spelat. Vi har varit omkring, köpt lite saker. Ja. Ja, det är väl det. Det är väl det. Ja, ska vi gå och titta lite mer där bortöver? Ja, vi gör det. Okej. Okay. Bye. Vackert liksom. Det låter här. Vi har ju små lasergrejer hemma. De har vi tappat hemma. Det är fint tycker ni grabbar. Det finaste är ju lasern. En fin.
men då vi sitta. Ja. Är du? Nej. Tycker du det är vackert? Ja, det är så. Ja, det är kul. Okej. Bye bye. Yes. Okej, grabbar, nu har vi sett Ljusbo. Nu ska vi gå över gatan tillbaka hemåt. Mot vårt hotellrum. Ja, vi ska inte gå till Sverige. Nej. Jag tror inte det går. Nej. Nej. Vi måste ta båt eller flyg. Var det fint då, tycker ni? Jo, det kan ju gå. Ja, precis. Vi stod lite på ett fel ställe, men jag tror inte det gör något. Ska vi gå upp här? Vet du nästa gata? Ganska många höga hus här, grabbar. Så. Vad gör du, Marcus? Tänker du ringa? Marcus hittar en telefonkiosk. Hallå! Så, vad tycker ni, grabbar? Pizza Hut fick avsluta dagen. Mm-hmm. Och så kommer det en pasta. Thank you. Här kommer det spaghetti och köttfärssås. Ja, tänkte vi skulle prova allihopa. Ja, nu har vi avslutat första dagen. Avslutar vi första dagen i Hongkong. Vad tycker ni, det har varit mysigt? Nej, det är så. Slutet av Hongkong när vi ska åka film nu. Ja. Var inte konst. Nej, nu börjar vi bli lite trötta. Det var lite trött. Nu har vi varit vaken så länge. Jag tror vi försöker vända tillbaka dygnet ganska bra. Får vi se vad vi hittar på imorgon? Ja. Okej, tack för idag. Hej då.